vakna den 11 december. Vi närmar oss Lucia. Där har vi nummer 11. Oh, det ser ut som en apelsin, sån här, ja men, mjölkkräm med apelsinsmak. Får vi se om den smakar. Om den smakar gott. Apelsin. Det var faktiskt bra. Där har vi en. Se vad som gömmer oss över på 11. Vi ser vad som gör man sig bakom medelvandet. Det är specialövning 321 nummer 2. Och den kommer här.